någonstans. Jag ska bara säga en grej här, en snabbis. Vad håller ni hus? Saloon. Ja, hej, hej. Jo, jag ska bara säga, jag har lite ont i huvudet, så jag ska bara gå och sova i 10 minuter något, så ni har koll på var jag är någonstans, så ni inte tror jag har flytt scenen eller något. Mm, nej, men det är skitbra. Ja, kan ni ha? Godnatt, eller god dag, eller god morgon, eller glad påsk till och med. Ja, godnatt. Vi startar inte skivan då, så att du inte vaknar. Jo, det får du gärna, ja, då sover jag som en prinsessa. Prins, menar jag. Okej, då kör vi, fan. Ja. Oh. Vad är det som för sig på den inne, va? Jävlar, hur fan är det? Jiha! Det var perfekt. Nej, vadå? Här ska du inte parkera ner. Vad fan? Det finns ju för fan ett stall precis bredvid. Nej, men det är där jag hämtade den ifrån. Ja, det, vi har inga responsibilities. Vad ska han göra stand-up nu? Alltså, vad fan? Okej. Okay. Alltså, jag säger, ska jag stand-up? Oh, shit. Ja, jag sätter mig. Vi sa arslet till dig, kraften. Att han är lite blyg. Måste... Tjena, det är saloonen. Tjena, det är stand-up nu. Oh shit. Han snackar med micken. Ah, vad dåligt det här du. Vi fan boo. Boo. Du är inte med den här. Hej. Va, det är inte jag. Jaha, vad hände här? Ja, det är jag har en idé till mikrofon. Har du en idé? Oh! Du, den kanske inte bara borde sitta direkt på marken. Ja. Vänta, jag ska testa. Men jag har ingen hacka. Hallå? Kan man inte... Ser det fullt ut? Ja, det ser nog lite. Alltså, vad är det som har hänt med musiken nu? De blev typ... Ja, det är massor av musik kaos. I varandra. Ja, jag var tvungen att stänga av mina öron. Ja, jag stänger mina öron. Sätt på sina... Earplugs eller vad heter det? Alltså det borde ju typ vara olagligt att ha musik om ifall någon annan har musik om. Ja, vi gör det till en lag. Ja, tjena! Välkomna till dagens, eller vecka, eller jag menar saloonens första stand-up night. Applåder! Jävla dåligt namn. Wow! Wow! Okej, så folk som har jokes får gärna ta och räcka upp handen. Ingen som vågar. Det går inte så mycket, fan. Jag bara... Så, vin jag har. Borgmässan. Det var det jag sa om mitt joke, för fan. Du ska skratta. Nice, nice. Jag fattar inte. Okej, här kommer min nästa joke. Om du har två stycken godis på oss här, vilken öppnar du först? Det är alltså, det ska vara ett par, nu ska vi säga vilken liksom. Vilken då? Den som är mest uppenbar! Wow! Oh, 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 oh. Nice. Det var allt för mig, nästa version, Vinja. Upp med dig. Vill ni höra ett skämt? Ja! Ja. Haha, Marcus! Haha, ja! Va? Oh! Let's go! Fan, bästa skämtet! Vad kallar man två föräldrar från Skåne som är skilda? Om ni kan den så låtsas bara som att ni inte kan. Ja, vi vet det. Päronsplitt! Alltså, va? Tack så mycket. Vad är sämsta komedien? Vad kallar man en person som för första gången i sitt liv, eller vad beställer en person som för sin första gång i sitt liv går in i en hamburgerbar? Nybörjare. Nej, vad fan, du skulle låtsas vad det är med! Ja, det var kallt. Det var riktigt bra. Jag gissade bara. Okej, Anto, du kan ju gå upp då. Du är så jävla comedian, alltså. Ja, men det är borgmässans tur. Va? Jag men vi har ju ny i publiken. Ja, Matte. Ja, Matte. Gå fram och dra ett skämt. Okej.
Jag kan inga skämt, men jag har pengar. Vill någon ha pengar? Ja, jag har pengar! Let's go! Det var skämtet att du hade pengar, eller vad? Nej, jag köper kärlek och det funkar! Okej, jag har lite fick pengar på mig bara. Så jag kastar ut en där. Ja, jävlar. Så. Nu vill jag ha mer pengar! Jag fick inga. Jävla kul skämt! Woo! Vänta, jag kom på ett skämt. Det var mitt förut skämt. No. Har du på ett skämt du glömde bort? Ja. Vad jävla hatten ena vägen. Ja, du är inte så jävla sneaker med den hatten. Kan jag peta igenom här? Okej, jag har ett skämt. Er som publik, alltså, ni suger för fan. Skjut han! Jag orkar skjuta Matti istället. Ja. Har ni kycklingar inne? Ja. Det är fest nu, Stedda. Jag startar av musiken. Let's go. Oh, vänta. Woo! Yeah. Lin, är det här din skiva? Matte, om du ska skjuta för måste du göra det inne i salonen, inte utifrån. Okej, vänta då. Sorry. Whoa. Kanske ska jag bara ta det. Oh shit. Du har ju skottlossningen här. Det är Matte. Alltså, om ni dödar någon, då kommer ni fortfarande hamna i fängelse, bara som ni vet. Ja. You know you want to. Jag vet inte om det är fängelse. Okej. Nej. Han sköt ju dig så du får ett friskott liksom. Så sheriffen uppmuntrar mig till att skjuta. Ja, men han sköt ju dig liksom. Men tror att du ska paybacka liksom. Okej, jag är redo. Vi möts här ute. Kraftan, det var ju faktiskt... Ska du ha en duel? Är det duell? Det är en duell. Det är cowboy-duell. Jävlar, det börjar. Okej, vet ni reglerna? Nej, så passar det. Det är disco. Hallå. Det är en chanta då. Ja. Hallå, ska vi ha en duell? Ja. Jag har kraften skulle ha en, tror jag. Okej. Jaha, var är ni och kraft? Ska jag ha? Va? Har ni västra mötet här, eller? Vänta, vem ska ha? Ska ni ha duell, eller vilka? Ja, men du inte har en chanta. Duell? Nej, då är jag inte med. Du har en chanta. Ja, hallå. Kolla, ni får göra det här. Kolla, ni ska ryggarna mot ryggarna. Vem ska ha duell? Ryggarna mot ryggarna. Och ska ni ta... Jag har inget annat än min chanta. Och ska ni ta... Den har jag hemma. Kolla, du kan låna min gun. Ni ska ta tre sakta hopp framåt. Liksom, så här. Om ni kollar på mig. Matte. Kolla. Och ska ni ta 1, 2 och 3. Och sen kollar ni bakåt och bara skjuter varandra. Okej, 1, 2, 3, tjum. Okej, så när jag säger 1, 2, 3, kör. Då börjar ni. Hoppa sakta framåt. 1, 2, 3. Vänta. Hallå, Matte. när jag säger kör. När jag säger kör så kör ni, okej? Så Matte gjorde dock är nog bättre. Ja, det är det jag tänkte. Det var lite förvirrande. Vadå? Så att när ni börjar hoppa så. Och sen när Kanto säger kör, det är då ni får skjuta. Jaha, okej. Ja, kör det då. Okej. 1, 2, 3. Kör! Doniu. En vattenträff, va? Ja. Åh, jävlar. Oh, shit. Är det vänligt, eller? Ja. Det är klart. Är du död? Ja. Fan, ni cowboy-duell. Oh, shit. Skott. Matte prickar mycket, alltså. Åh, jäklar. Oh, shit. Är ni inte död? Hur fan har du inte död? Oh, my god. Men Linda, Holy shit! Linda är värst. Oh shit! Vi gravar. Nej, vi gravar inte. Nej! Ja, vi ska in att mormor. Oh, wait! Vi kan fortfarande göra detta. Vänta, ta bort det här blocket här. Och så sätter vi slabs. Vänta. Ja. Jag har slabs. Jag trappar. Vi kan få innan till min morfar. Trappar kanske funkar. Så. Kan vi putta upp honom? Nej, det går inte. Du tar inte i hörnet. Ja, exakt. Vi måste putta från rätt ställe. Jo, det går! Ja! Patilla till morfar! De har helande krafter där inne.
Du släpper förbi en polare. Alltså, du måste skämmas nu, Lin. Man ska inte sparka på folk som ligger med, ner, men får man skjuta på dem? Ja, ja. Okej, sätt han vid tavlan och sen drar vi. Så är det sån chill musik som du packar. Ja, men det är bra att du packat upp bordet så att jag ser dem bättre. Tost tur, Lin. Sådär, okej. Okay. Nu drar vi, guys. Nu får vi låta mormor morfar göra sig. Hej då, godnatt. Okej, vänta. Det var inte alls nära att jag... Åh, för jag blev rädd av din hatt. Åh, akta! Wow! Och sen ut där nere. Jag vill, okay, den här, jag vill inte den till mormor morfar. Mormor morfar ger helande krafter. Men jag vill helst vara hel. Okej, men här kan jag se själv, ja, för att jag går ju på bokstaden på. Var det någon som vaknade precis? Var det Hult? Det är väl inte som vaknade att jag håller på att bygga om att rum. Fan vad ni ska göra med mig. Nej, det är lugnt. Vi renoverar din vägg medan du ligger och sover. Jaha. Ja, det var kanske där. För jag vaknade till då. För jag drömde om att någon slog mig i huvudet med en hammare. Det kanske var ni då. Ja, förmodligen. Det var världens fest under tiden du låg och sovar. Och skottlossning och folk dog. Jag har drömt om... vapen, dans, drama och kärlek. Så det, ja. Ja, det var ingen kärlek i vanliga fall. Nej, så skippa det här. Förutom det så var allting. Alltså. Jag hade ens tänkt på att du har legat och sovit medan allt har hänt. Det var ett fest. Det var ett skottlossning i salonen. Det var ett duell utanför salonen. Ja, en person dog och sen blev upphilad av mormor och morfar. Oh. Mormor och morfar, ja. Ja, här är vinnaren av den första duellen. Ja, grattis. Hej, tack. Tack så mycket. Jag är för övrigt... Vi har ju inte träffats. Kan man det har vi säga. Inte gjort. Nej, så jag var den första sheriffen, sen försvann jag, vet du. Ah, och då fick ju Kant rollen. Jag var iväg och skulle hämta häst, men det gick inte så bra. Okej. Men nu är vi två sheriffer i stan, är det. Så det är jag och Kant och är det. Men hallå. Hallå. Och du heter Matte, var det va? Så var det, och du heter? Hult heter jag, Hubbe Sheriffen, det spelar ingen roll. Okej, Hubbe Sheriff. Ja, och Hubbe Sheriff, det gillar jag, det är ett bra namn. Hubbe Sheriff. Nej, allt gott, nu ska jag röra mig vidare. Ja, jag gör det, absolut. Ja, oj. Just det, jag kanske egentligen borde gå och höra med Kanto om hans kasino. Se vad han tänkte sig. Just det, för att, ja, nu är det nästan klart här. Jag tror inte jag behöver så mycket mer hjälp. Nej, det är... Ja, här kan man ju sätta ett block så bara. Vad hål här. Ja, absolut. Ja, men jag tror jag drar och kollar med Kanten. Gör det. Tack för hjälpen. Nej, inga fara. Kanto. Ja, jag är ändå normal. Ja, någon som... Ändå med toalett. Ska vi kolla lite mer detaljer med ditt kasino? Ja, kan du bygga det nu? Du kan ju visa vad du tänkte, vad det ska stå någonstans och sådana grejer. Okej, jag är lite upptagen med en polis-investigation här, eller sheriff-investigation, men jag kan väl återkomma till dig. Ja, visst, okej. Du håller väl i staden, va? Hallå, jag vill dra det här till rätten. Antingen i salonen eller mitt hus där borta. Bordet av mig. Menar du? Ja, okej. Nej, oh. Ey, nej! Oh! Va? Du dödade någon i saloonen! Hallå, oh, polis! Nej! Sheriff! Nej! Sheriff! Lev upp, Lind! Jag gillar inte att ligga där. Jag har matrax, jag dödade Lind! Va? Lind igen? Lind! Lev alltså. Upp, Lind! Vi måste ta till mormor-morfa! Vad var det som hände? De bara sköt varandra, och det är lagligt att skjuta varandra, men det är inte lagligt att döda varandra, så... Fast, det gör ju måste till kriminell. Ja, exakt. Det är därför jag sa sheriff. Vi spärrar in han, eller? Vi har inte testat våra nya fängelseceller. Men det var inte en duell, då?
Ja, det var Nej, det var inte. De stod bara och sköt varandra. Plus jag tror att det var Lind som initierade. Jag sköt ett skott. Men vi kan väl... Ja, vi, det var inte heller. Vi tar med han till fängelsecellen och så måste vi testa den. Ja, förhör liksom. Ja, precis. Ja, okej, men häng med här då. Ja, men lägg ner toolsen här på vapnen och sånt. Då lägger jag alla mina vapen. Ska du testa fängelset nu? Sådär. Ja, men, ja, hur mycket så. Vapen hade du på dig? Och sen går jag in i fängelset och sen sitter jag här. Nu sitter du där. Det finns ingen dörr in som man kan skratta åt en fånge. Nej, jag vill skratta. Det är bara dålig stil. Vänta, Matte. Så du gick in i salonen och bara, jag är rik som fan och sköt ner en person och hamnar i fängelse. Okej, har jag testat klart fängelset nu? Bara testa klart, du är faktiskt här för mod. Det är ingen lek detta, Matte. Du måste ju betala borgen, du vet. Ja, men det kan jag väl lösa. Ja, vi kan säga så här. Vänta, hur mycket är det värt? Hur mycket är Lind värd för det som händer? Ja, det är väl typ ett guldmynt. Ja, det är kanske lite rötet guld till mig. Alltså med tanke på hur mycket han har dött. Om du betalar alltså, ett guldmynt så får jag betala ett guldmynt nu. Jag har pengar på mig. Ja. Pengar på sin cell. Aj! Ja, du ser betala ett guldmynt. Du betalar helt fel. Kommunen! Jag får ingenting för att dött. Men du hade fått någonting. Ja, tack. Du blir ju för fan du har ingen livsförsäkring. Du måste skaffa en livsförsäkring. Ja, du måste ju betala staten för livsförsäkring. Då du, om du råkar kasta någonting i mina fickor så är det mitt. Du har kraftad. Så kan du. Ditt chef jobb färdigt nu. Ja, just det. Ja. Här tänkte jag, eller Hult, ville du bygga här sen? Jag tänker jag kanske... Eller så bygger du borta vid mig. Jag vill ju bo lite närmare centrum, känner jag. Ja, om du bygger borta vid mig så har ni ju en vassin sida att hålla reda på. Och titta. Ja, det är sant. Ja, det är sant. Ja, det blir bra. Men kraften här tänkte jag, ett kasino. Okej. Okay. Så jag tänkte att du ska gå ut så här liksom, lite mysigt så här. Och sen, det ska vara ingrävt också. Okej. Okay. Liksom. Ska kasinot vara bredvid fängelset? Ja. Så när man kommer ut och man blir så här, fått betala en massa så vill man vinna tillbaka pengarna. Tackar. Det man har förlorat. Och så vinner man tillbaka det såklart. Järva. Hej. Okay. Ja, men det är väl typ det. Ja. Hur stort vill du att det ska vara liksom inne i bergen? Jag känner att vi har ingenting med det här att göra. Nej, jag känner att jag traskar iväg lite. Hur dyrt blir det om jag säger stort? Åh, jag är så dålig på priser. Om jag säger så stort som Marcus restaurang där inne. Om jag säger så stort. Hur mycket skulle du vara villig att betala? Jag har inte ens byggt upp min shop än riktigt. Så min business har inte riktigt helt börjat igång än. Fyra rent guld. Jag kan inte valutan är här så jag antar att det får bli bra. Okej, okay, nice. Yeah, yeah. När jobbet är klart så får du betalt. Yeah. Och så kanske jag ger lite mer ifall det är väldigt snyggt också. Okej, okay, yeah. Ja men det. Ja. Nice. Yes. Är någon här? Ja, nej vänta. Så. Knack, knack. Är någon hemma? Kom in. Tja, är det du som äger träshoppen bredvid? Ja, det är jag. Hur mycket tar du för trä? Jag vet inte, det står priser där inne. Det brukar vara 4 guldmynt per stund. Jag var precis där inne. Jag är blind. Ja, mina herrar kanske nå... Vad fan? Här uppe. Okej, så det är guldmynt då, va? Mm-hmm. Oh, det är bra priser.
Okej, för jag ska göra ett jobb till Kante, så jag kommer behöva tre. Okej. Så, men då vet jag att här kan jag köpa från. Japp. Ja, men då, jag behöver inte just nu, men ja. Det är bra att veta. Hejdå. Tack. Ja, hejdå. Ringplong. Vad gör mycket mer värde två guldmynt? Tre. Name tag från Lingo så är typ åtta hela guld. Ett rent guld. Har du möjligtvis lite slime? Mysigt. Dammit. Alltså, hur får man ta på en slime? Finns inte det ett sån här swamp-ställe ganska nära? Jo, men varje gång jag gått in i en swamp så hittar jag ingen. Det måste vara natt, weird. Tror jag. Ja, men natt och någonting, va? Men, jag går och tittar. Jag skulle gärna kunna hänga med. Jag behöver ett nytt snöre som att Goldkiss nådde mitt. Va? Ska du hänga med? Ja, jag kan hänga på. Ja, nice. Kom se. Ja, jag behöver ett nytt snöre som att Goldkiss nådde mitt. Ja, jag hoppas på att ingen går och lägga sig. Ja, just det. Oh, där spannar en. Okej, då ska vi se slime. Ja. Jag behöver liksom bara en slime. Det är mitt liv fullbordat. Någon måste ju kunna hitta. Ja. Vänta, vad behövde du? String? Vadå? Vad var det du behövde? Jag behöver slime också så jag kan göra ett lead. Okej. Okay. Nice. Ja, just det. Det behöver man ju för lead. Ja. Ja. Jag ser något. Oh. Jag ser den. Hej. Nice, nice. Var är du? Borta. Oh. Vad är det du ska göra slime med? Jag hörde talas om något som heter piston. Ah. Yes. Det är bra. Yeah. Två gröna. Fel grön jävel alltså. Oh, ja. Jag tror vi står still. vänta, det är en massa saker här. Hej. Åh, jag tyckte jag sa någonting grönt till som hoppade här. Eller så är jag fel. Vänta, alltså? Här borta. Ah, en sak som skjuter. Åh, han sköt saken. Det var en stor den. Åh, oh, jävlar. Vänta. Ah, vänta. Aj, han mobbar mig. Vänta, jag tar hand om han som skjuter. Vänta, nu är han gått. Åh, nej, jag sitter inte bra här. Okej, okay, nu. Det var ganska mycket saker här. Åh, akta dig! Åh! Hej! Allting börjar brinna. Okej. Okay. Ja, där fick jag två. Fem. Ja. Hittar du en till? Nej, jag hittade bara min häst. Åh! Åh! Inte ditt! Där! Den täpper jag inte igen. Den vill att någon annan ska göra mig. Jaha, och hur känns nykomling? Ja, alltså staden där lika ja. De jag pratade om förut, de som ni inte tror mig på riktigt. Ni är ganska lika galna som det gänget. Är vi lika galna som ditt gamla gäng? Ja, alltså... Oh. Ja, ni... alltså vi är galna, men är vi verkligen så galna? Alltså, ni är ju mitt gäng, men ni tror inte riktigt på. Nej, alltså vi vet att någonting har hänt med dig så att du tror allt det här, men nej. Ja. Ja. Yeah. Nu är jag med igen. Ja, yeah, yeah. Skrika, ja, det är... Ja, Lind är här! Hallå! Han är här! Hallå! Lind! Du undrar hästen! Han hade hästen! Han snodde hästen! Lind, kom igen nu! Du ska få övernafta i fängelse. Häng med nu! Jo, häng med nu här! Du vet vad du har gjort! Du vet vad jag har gjort! Först och främst, har du snattat min häst? Det var min häst! Du, det står faktiskt en skylt där inne. Oh. Flammande frall. Va?
Men det är min häst! Ja. Försök inte nu. Det här är min häst! Kom igen. Hörru, kom här nu. Kom igen nu här. Kom igen nu här. Det här är min häst! Oh, du... Först ska du lämna av dina tools och dina vapen här i kistan. Det här är bara för mycket. Och nu får du också testa. Vilken jäkla revolver! Damn! Är det allt? Ja. Du vet att det är straffbart ifall du ljuger nu, va? Jag har en sax. Ja, det skulle du faktiskt kunna klippa. Jag ska tillbaka till din häst. Lin. Nu skulle jag vilja... Det är din häst, jävlar. Skulle du vilja få förklara det här? Mm. Och det här. Och det. Vad han har haft det hemma? Jajamän. Varje vet att du håller på att göra. Det är något som inte stämmer här. Nej. Nummer ett. Vad har du gjort i mitt hus? Investigator. Vi hade en husrannsakan. Ja. Två. Plankis, varför stöttar du inte här? Jag har du vet att jag skaffade det på vår nattvandring. Nej, han är inget med det. Ja, men... Mm. Jag försöker bara anklaga andra personer. Vi hittade en gammal portal vid någon ställe. En portal? Ja, vi hittade en trasig portal. Långt ut bara kjossa. Jo, tjena. Trasiga portal. Vad fyller oss här vid? Existerar, Lin. Får du ett lite annat universum? Det var någon obsidianstruktur i alla fall. Jag tycker så här nu att vi låter Lind vara i sin ensamhet och fundera över hans misstag. Jag har dött av misstag. Oss, typ. Ja. Det börjar bli dags för det. Fan, ska vi dra till saloonen eller lyssna på en skiva? Ja. Oh, ja. Let's go. Ska man dansa disco efter innan man kommer? Godnatt, Lind. Kraftad. Chip. Kraftad. Jag är ledsen. Jag hade gärna betalat, men jag är fattig. Plankis. Hejdå. Hur kunde du? Hur kunde du? Du vet att jag skaffade mig därifrån. Jag vet ingenting. Det är sen. Det var min häst. Var din häst för riktigt? Ja, det var det. Jag skaffade med Plankis. Han ljuger kraften. Men, han är kriminell. Det har du... Nej, det var inget. Det var inget. Ja, men ska du hänga med eller, Kraften? Vi ska ju lyssna på musik. Ja, han byggde in sig själv också. Så jag är ledsen. Jag hade gärna betalat, men jag är fattig. Ja, hejdå. Hör du så bra. De kriminella måste ju straffas, eller hur, Kraften? Så är det. Ja, mycket så. Jag vill bara... Ja, jag känner det också, va? Innan vi går längre.